Ja, vi har ju träffats, va? Ja, för länge sedan. Katrin. Katarina. Men skulle du kunna komma ihåg det? Nej, men du måste ju träffa så mycket folk hela dagarna. Ja, och vi har inte varit ihop så länge. Ett år. Vad gör du här? Advokaten tycker att det är så praktiskt att en sån som jag är hos dem. Han säger det varje gång. Varje gång. Jag vill ha den riktigt full först. Framförallt önskar jag att få uppsamla dina sorger. Dina orätt upplyssnande förtroende om brott. Baktal, smädelser, laster. Har du så bra nu? Bara så att du vet, jag tänker inte åka. Släpp mig! Julia, det är dags nu. Julia! Nej. Hej då, mamma. Hej då. Ta det lugnt. Kul att ses. Ja, min mamma kan verkligen vara jobbig, eller hur? Ja, hon var verkligen jobbig. Men du, nej. Hallå, nu måste jag få fråga. Vad tänkte du när statsministern ringde? För att bli politiker. Vadå, vad menar du? Nej, men detta gafflande och... Nej, diskutera. Ja, men hallå, man orkar för fan inte höra. Nej, men de lovar och lovar. Ja, men det gör de faktiskt. Ja, men aldrig ett rakt och tydligt svar på någonting. Nej, men hur svårt kan det vara? Okej, tack. That's it. Nu jävlar, nu lägger jag ner den här skiten.